Tuggummorna skulle ha under av, eller? Var det så? Varmt. Ja, du hade ju haj på. Ja, jag märkte det. Och världens varmaste jacka. Vill du ta av den eller? Mickis. Är det på? Ja, vi har ett stort problem. Aha. Vad är det? Du är en feeder. Nej. Jo, på riktigt. Nej. Jag håller på att bli lika konturslös som en säl. På grund av dig. Men det är inte på grund av mig. Det är, inte Det är jag på som grund av äter. dig. Vem är det som köper alla ostkrokar? Ja, men jag köper ju till barnen. Det är ju inte mitt fel att du äter. Du köper såna här maxipåsar. Ja, de äter det. Ja. Och sen äter jag Du upp resten. behöver inte ta. Nej. Alltså du måste ju inte. Vad hände igår då? Jag hällde ju bara upp till dig. Ja, precis. Du är en feeder. Skitsamma, vi hade ju Q&A i förra avsnittet och jag tycker det är fantastiskt med er. Ni är så grymma för ni är snälla. Alltså oftast, jag var orolig inför förra avsnittet att vi skulle få mer... Alltså frågor, eller vadå? Nej, jag tänkte mer så här idiotsvar och frågor. För alltid när man lägger ut när det handlar om pengar och allting, vi vill vara väldigt transparenta med er. Då brukar det alltid komma något spydigt eller... Sådär, men ni är grymma. Riktigt nice. Vi tänkte idag så kör vi inte en full Q&A, men vi kör Vi tar några frågor. några frågor. Ja. Så vi är på ett ställe nu, vi ska visa och så sen ska vi åka och jag ska överraska Mickis med vad som händer på tomten just nu. För du har inte sett det. Vadå, vad är det som händer på tomten? Ja, den är borta. Ja, det hade lika gärna kunnat vara det. Ja. Jag tänkte bunta ihop en fråga som vi fick väldigt mycket av. Och det är egentligen, sammanfattningen är av det, jag tror en fråga var ganska specifikt. Hur kan 2 personer låna så mycket pengar eller bygga så dyrt? Det undrar ju jag med. Nej. Det är kanske himla svårt. Ja, men så här är det. Jag vet inte om vi har normala löner. Men det är ju så här, Jo. kanske vi har. Jag vet Jo, inte. men alltså relativt. Så är det ju. Det är ju så här i Sverige att det finns föreskrifter. Säger man så? Jag har ingen aning. Nej. Att man får låna, är du ensam så får du låna 4,5 gånger årsinkomst. Och är du 2 stycken så får man låna då tillsammans 6 gånger årsinkomst. Så där har du något att räkna på. Ja, jag kan ju Så inte är det. räkna det här just nu. Nej. Och jag och Mickis driver ju båda egna företag. Och då blir det kanske också lite skillnad, eller? Det blir svårare egentligen för dig som är helt... Du ska ju styrka din lön hela tiden. Och ofta som egen företagare vill du inte ta ut mer än 450-480 000 per år. Någonting sånt. Innan du börjar skatta mer liksom. Så vi har ju försökt att anpassa det där så att vi får ett högt byggkreditiv då. För nu är det byggnadskreditiv vi har. Och senare då när vi flyttar in så blir det ett bostadslån. Ni märker att jag kan ingenting om det här. Jag hänger bara med på tåget. Ja, alltså vi har visat upp våra löner och då hamnar vi så att vi får låna så mycket. Ja. Helt enkelt. Och planen väl för det vi ska bygga och så vidare. Ja. Och så får man ju säga nu också att det var precis nu också vi flyttade över från ett bostadslån eftersom det var ett hus på den här tomten. Så det köpte vi som att vi hade köpt ett hus. Exakt. Vi köpte det inte som att det var en tomt. Nej. Och en annan fråga, jag får den här mest på DM egentligen. Och det handlar om sunroof och allting. Och jag kan ju glatt presentera att idag, Mickis, är det officiellt att vi har investerat i sunroof. Ja. Så vi har gått in som små delägare i det här. Väldigt små dock. Eller? Ja, alltså det är väl en okej ansenlig summa liksom. Men Men det är bli väl ett stort fortfarande bolag, väldigt liksom. små alltså, delägare liksom. Ja, så är det. Det du är 1,30 egentligen. Det har inte ni tänkt på. Ibland. Ja, ibland, jag vet. Ibland. Men till att fira det här så Mickis har ju våndats lite över
Elräkningen. Elräkningarna. Eftersom att det är jag som betalar den. Du Det gör är ju det. jag som betalar. Ja, du kör. Ja, så Du du bara skiter i. Ja, jag skiter i det. Jag skiter i det. Jag tar hela räntan på huset. Ja, vilket jag skiter i. Ja, Så du att, skiter också i det. Ja. Men nu var det tufft för dig. Det var tufft. Du hade valt rörligt elpris. Det var inte jag dock. Jag sa att vi skulle ta fast, men du och din pappa, ni var noga med att säga att det skulle vara rörligt. Vi är lite wild and crazy. Ja, det är exakt så det blev rörligt och det fick mycket smaka Det fick på. jag sota för. Så nu sista 2 månaderna har vi betalt, alltså i november-december har vi betalat 20 000. Nästan 20 000. Har jag betalt 20 000? Vi. Jag. Det är ju jag som Okej, betalar. men vi betalar räntan på... Ja. Men vi ska i alla fall träffa en Sunroof-kund som heter Jimmy. Och han ska få berätta mer om hur det ser ut för honom. Hur hans elräkning ser ut. Precis, och vi har ju valt att investera i Sunroof för att vi vet att det här förändrar ju väldigt mycket för kunderna som skaffar ett sånt här tak. Så vi går in och knackar på. Det gör vi. Kör. Grejen Mickis är att det är 2 stycken installationer här. Ja. Det här och det där. Jaha, det där. jag tänkte att det var deras lilla hus. Men det var fel. Det där är ett helt vanligt hus. Men vad snackar du om? Det är ett stort hus. Jag såg det nu, men jag såg inte det när jag satt där. Det såg ut som det var garaget. Ja, bara för att det låg ja, det längre låg ner. längre ner. Det såg ut som en garage. Jag trodde att det hörde ihop, men det gjorde inte det. Nej, Nu går det vi gör in. det inte. Vet du vad det roliga också är? Nej. Det här har vi döpt till Sveriges smartaste gata. Är det den här gatan? Det är den här gatan. För det är så många som har Sunroof Ja, här. nu tittade du i telefonen där uppe på vändplanen. Ja, det gjorde jag. Men där var det en installation också. Jag kan filma den när vi åker härifrån. Ja, kul. Så får du se. Tjena Jimmy! Ja. Hur är läget? Det är bra, det är bra. Riktigt nice. Det här är Mikaela. Hej. Hej. Ja, jag vet inte om man hälsar nu för tiden eller? Nej, man, Ja, nu får man en göra så här. fistbump. Ja, Fistbump. man gör ju så. Tja! Åh, vilken söt kiss. Oj, Söt nos. kattis. Ja. Hur är läget Jimmy? Det är bra. Det är Ja, bra. ska vi vara inne eller ute? Jag tror vi är inne va? Ja, Det känns mysigt. kallt. Har du kaffe? Åh, fint. Då går vi Häng in. med. Jimmy, du är ju den första kunden som jag sålde ett Sunroof till. Ja, det stämmer ju. Det är sjukt ändå. Och nu sitter vi här. Ditt första riktiga jobb. Din första riktiga kund. Ja, men på riktigt. Alltså, jag har ju inte jobbat innan. Det är ju så sjukt. Jag planterade lite skog när jag var liten. Och så helt plötsligt så sitter man på ett jobb, lyfter lur. Och då är Jimmy på andra sidan Ja, och svarar. Helt riktigt. Ja. coolt. Och nu sitter vi här och dricker en kaffe och pratar. Ja. Hur har det varit då? Ja, men det har varit bra. Det har ju dessutom varit en kanonsommar så att det har varit bra elinkomst Ja. helt enkelt på taket. När blev det installerat? Det var i... Så mitten på maj då. Så Mitten på maj. mot slutet på maj så hann vi få det inkopplat och Ja. allting klart. Och då började det liksom producera. Ja, direkt från dag 1 Ja. liksom. Du säljer elen på sommaren. Ja, så att det elbolaget som jag har nu då samlar man ju till en pott. Ja. Så att överskottet kan man ju säga då, som jag inte förbrukar, det går ju in till en pott till bolaget och sen när det väl behövs då får man börja gräva ur den potten. Vilket blir nu då på vintern. Ja, just det. Jag och Mickis berättade här tidigare att vi har betalt 20 000 för november-december. Hur mycket har du betalt? November var ingenting. Det är så Så då har det räckt liksom? Ja, Även fast det... ja, det räckte hela året kan man ju säga då. Så nu kommer fakturan. Nu var den på 5 och 9. Ja. Men fram Du ser. till liksom december då, den kommer nu i januari. Ja. Då har det varit 0. Och då har du ju ändå inte producerat om man säger mars, april, maj. Så Nej. fortfarande hyfsat bra månader. Det kan vara riktigt bra Ja. månader. Mars och kanske sådär, men april i alla fall. Och maj framförallt. Det är en jättebra månad. Det är inte så varmt, mycket sol Ja. förhoppningsvis. Så att, Men då har du alltså inte betalat någonting från att ni fick det här installerat typ? nej, Ingenting? nej, det är bara till Vattenfall då. Så att säga, elleverantören, den blir man ju aldrig av med. Nej, hur det än blir gör. man inte av med. Men den blir ju väldigt låg också ju, i och med att den här taket producerar ju liksom, så att jag köper ju som ingenting av den. Jag sliter inte på elen. Nej. Elnätet. Visst blir man avundsjuk? Ja, men lite ändå. Eller hur? Och det är det här vi ska ha på vårt hus. Ja, jag vet. Men jag kan liksom inte riktigt förstå att det blir verkligen så här 0. Förutom då till... Ja. Ja, men nästan 0 blir det ju. Ja, nästan 0. Ja.
Det är helt sjukt. Plus att du är innestående till den här tiden då. Så att, Och då man sparar, det är det här jag inte riktigt fattar, men man sparar liksom elen. Ja, i och med att du får ju som betalt av din elleverantör. Ja. För att de köper elen. Ja, exakt. Och du använder den inte. Nej. Då lägger de dig i en liten kreditkassa där. Som du sen kan börja plocka ur då. Så att i oktober, Men du säger, nu behöver jag min el. Ja, nu behöver jag 1000 kronor el här. Okej. Så Då gör man. får jag dem och så tar de bara från den där kassan. Så har du kanske bara 3000 kvar i den kassan. Vi kan skicka upp den här bredvid hur din faktura ser ut. Och då ser man ju att de har blivit makulerade. Liksom. Ja, exakt. Du behöver inte betala dem. Nej. Och det du betalar är 0 kronor. Då, Ja. Vilket är helt fantastiskt. Hur kommer det sig att du valde Sunroof? Nej, men det var ju framförallt designen. Alltså det var ju ett coolt tak liksom. Jag var ju inne på att sätta ett vanligt plåttak, bara helt svart. Ja. Sånt valsat tak. Men sen så dök vi på det här då istället. Det var ju en ren tillfällighet. Och sen har vi pratat om att ha solceller på taket. Så det är ju liksom framtiden. Men ja, det har ju varit lite sådär liksom att ha utanpåliggande tyckte jag. Och sen började jag byta mitt tak framförallt. Så att det har ju legat här i 20 år, så det var ju läge att byta. Då slår man ju 2 flugor i en smäll. Ja. Så det är Sunroof 2-in-1, Mickis. Ja. Känns det inte riktigt smart där? Jo, det känns smart. Alltså, det känns ju som att om man behöver byta tak så byter man ju inte till något annat tak. Nej. Än solceller. Nej. Alltså det är ju konstigt. Precis. Det är ju Så som tycker min jag också. mamma bytte tak för typ 2 år sedan. Ja. Hon bytte ju till ett vanligt tak. Ja. Men det känns ju helt sjukt. Ja, då ska du sätta paneler uppe på Ja. den. Alltså absolut. Jag har ju lämnat in ett lagförslag att det ska vara olagligt att lägga ett vanligt tak. Alltså Men ett det vanligt borde tak. typ Ja. lite vara det. Ja, men kanske i framtiden kanske du inte ens får bygglov om du inte monterar solceller på ett eller annat Ja, sätt. men något sånt borde det ju vara. Sen bör du kanske inte ha integrerade då, Nej, men att man måste med någon ha... typ av solceller i Ja. alla fall så att det blir ett smart tak. Ja men verkligen. Ja, och ett smart tak måste man ha liksom. Ja, Helt klart. det måste man. Ja, Sunroof, ett smart tak. helt enkelt. Det är kylen och frysen och ventilationen. Det här är alltså nu. Ja. Den kör bara. Ja, 5 kilowatt idag. sjukt. Hittills. Och det är inte supersoligt ute. Nej. Men det blir ändå många bäckar små. Många bäckar små, Mickis. Det är så man måste tänka. Eller hur? Coolt. Ja. Så nu förstår du lite mer Ja, varför det här är ett jävligt coolt företag och en nice produkt. Ja, så Personer fungerar. som Jimmy som är smart nog att investera i ett Sunroof. Exakt. Sjukt trevligt att hänga, Jimmy. Ja, Sjukt verkligen. kul. Grymt. Trevligt att ha det här. Ja. Jag och Micke ska åka och kolla på vår Tomten. tomt nu. Spännande. Du följer väl? Fan vad kul. Ja, självklart. Ja. Hörru du, lev och må. Detsamma. Det är så trevligt, Jättetrevligt. Ja. Det var jättemysigt. eller hur? Dricka kaffe. Ja. Det har varit väldigt mycket mer surr än vad vi tog med i kameran. Men... Ja, men det blir det ju alltid. Ja. Man kan ju inte ha med allt heller. Nej. Du är så jäkla social, Mickis. Ja, men jag har blivit det på senare tid. Ja. Jag har Hur inte kommer det varit sig? det. Jag vet inte. Jag har blivit mer intresserad av saker. Ja. Tänker jag när jag blir äldre. Det är en positiv grej med Ja. att bli äldre. Man blir Verkligen. mer intresserad och så här Har undrar vi någon mer. mer fråga nu som vi ska ta upp? Det har vi säkert. Fundera på det så sätter vi oss i bilen. Ja, så gör vi. Ja, du hittade en fråga. Ja, eller det är egentligen inte en fråga. Det är ju ett påstående. Alltså kopplat till den förra frågan som vi tog upp. Ja. Alltså hur 2 personer med normala inkomster kan ha råd med ett sånt här hus. Eller med få ett sånt här lån. Och då skrev den här personen: de har degmannen. Mikaela är en deler, täta som fasen. Så vad degmannen. Ja, nej men då tänker jag lite mer så här, det måste vi ändå diskutera lite. För jag har ju sett på flera ställen, alltså att de skriver också, även om min syster då Janni, så här att ja, men det är hennes pappa som betalar allting och så vidare och så vidare. Och det stämmer ju inte. Nej. Alltså, det är ju så här, visst pappa kanske har pengar, men det är ju som jag sa till dig, han är ju liksom inte... Okej, du säger att han är rik, han är väl rik, men... Okej, det här är svårt att formulera sig. Ja men nej, du gör det jättebra. Ja, Nej, men det är beroende på hur långt ett snöre liksom. ja Där- exakt. Så många verkar tro att han har ofantligt mycket pengar. Alltså oändligt mycket pengar och liksom så här, ska jag vilja köpa ett hus så ska han gå in och köpa det åt mig. Så är det inte. Nej. Och så har det inte varit liksom. Och samma sak för Janni där. Alltså jag drar med henne i den också. Alltså det är ju så här, det är ingen som betalar för Janni. Nej. Janni betalar själv.
Jag betalar också själv. Så att det är ju rätt då. Alltså med att vi har 2 typ normala inkomster. Jag tycker Rickard gjorde något riktigt bra till er. Han skaffade en bil till er och egentligen 2 lägenheter. Och sen har ni ju klarat er helt själv efter det. Ja, alltså exakt. Ja. Han hjälpte mig med hyran när jag pluggade. Ja. Alltså lite sådana grejer. Alltså 2 lägenheter över hyres. Ja, men precis. Men det har ju varit så här att det är alltid skönt att pappa finns där som en backup. För det gör han ju. Men jag vill bara att alla ska förstå att så här, både jag och Janni löser det själva. Ja, alltså så att ni vet. Det är liksom inte att han går runt och betalar för oss. Som folk verkar tro. Nej. Då har ni det. Då hade vi bott ännu fetare. Exakt, för han har sjukt mycket däck. Nej, sluta. Jag skojade bara, får jag inte skämta längre. Jo, Okej, nu drar vi vidare. Ja. Nu ska vi åka och... Titta på tomten! Jag hoppas att du... Ja, men vad har hänt då? Ja, det får vi se. Ja, det får vi se. Är det spännande att se nu, Micke? Jätte. Eller hur? Oh, wow! Vad sjukt! Gud, nu fattar man ju att det ska stå ett hus här. Eller hur? Oj, vad sjukt. Hur coolt är det här då? Jätte. Vi går ut och måste gå in och känna i garaget hur det ser ut. Det ska vi. Content making. Ja, igen alltså. Ja, men det är klart. Nej, men hur fett är det här? Alltså, riktigt fett. Wow. Här. De har till och med gjort så man kan gå in i en dörr här. Alltså, Du ser. ingen dörr, men... Alltså, så här då. Här kommer ju trappan gå upp. Ja. Här. Och här är då alltså... Vad är det för något? Det här är ju förrådet, gästrum kan man kalla det. Det har ju en sån här... Ljusbrunn. Har vi inte sagt det? Ljusbrunn. Ja, men ljusbrunn. Ljusschakt liksom. Ja, men och då är det öppet här. Fast att det kommer vara mark. Eller? Utåt här kommer du se rakt in i cement liksom. Ja, i ljusschaktet. Ja, i liksom. ljusschaktet. Vad fint ändå. Eller hur? Men gud, det är jättefint. Ja. Nice, det blir ett hus. Nej, men det blir det. Ja. Vad sjukt, jag trodde inte det. Nej, visst är det härligt. Det är här borta ska vi ha teknikrummet. Ja. Här är ett litet skithus. Ja. Så här grov duschrum. Ja, typ. precis, som man bara kan kasta in ungarna när de är lediga och bara... Precis, och så går vi här. Då kommer det vara en liten dörr här. Och så här inne är då vårt kära garage. Här ska det stå en bil. Visst, när du står här inne då känns det ju verkligen inte litet, eller hur? Alltså jo, lite. Nej, Men det är för att man inte fattar. Alltså det är ju så. När det kommer upp riktiga väggar, då blir det ju inte litet. Ja. Men just nu känns det ju ändå så här, alltså ganska litet ändå. Men inte jätte. Jag tycker absolut inte. Nej, det är så. Nej. Jag tror att det är att jag kan nog inte fatta, alltså så här, vad ska man säga, visualisera. Ja, okay. Hur det ska vara med garagedörr, dörren, trappan. Alltså jag kan inte se hur små de är jämfört med det är ju bara här. 10% av befolkningen som kan det. Visualisera. Ja, och jag är inte en av dem. Nej. Jag tillhör de där 90 som inte kan. Precis. Men du är en 1%are på Anna. Nej, ska jag. Vad menar du? Något menar du ju. Nej, jag menar ingenting. Mysigt vi har haft det idag, Mikis. Riktigt härligt. Älskar det. Ja. Och här händer det grejer. Aha. Riktigt kul. Wow. Känner du dig nöjd med Q&A? Ja, vi körde bara 2 frågor. Eller en fråga egentligen. Typ. Men vi kör lite mer nästa vecka, tänker jag. Jag tänker också det. Då går vi på djupet. Då går vi på djupet. Vad som händer. Ha en trevlig vecka. Sköt om det. Hej då! Hej då!